Hallå gamers där ute och välkommen tillbaka till SimCity-spelande som är i smutsen. Jag har haft lite funderat på vad jag ska göra med mitt spelande här. Alltså, jag har ju råkat ut för typ nästan alla katastrofer som går. Vi har ju haft en nuclear meltdown här i Fallout som behöver ha lite olja. Här är bara en bostadsstad, det vill säga det finns bara städer i den här, alltså bara boende liksom, bönder, därför heter bönder, bara massa bönder där. Och sen har vi ju här borta Little Vegas som håller på att hämta sig lite. Vi ska ta oss titt så här, kanske inte i det här avsnittet men framöver. Och här har vi då Lexicon som studentstaden som tydligen bara pumpar ut pengar med sin elektronikskit och det. Så försörjer typ hela regionen med pengar, för jag skickar gåvor överallt eftersom, ja ju säger, bönder går ju med vinst, men någon. De här två gör inte det. Ursäkta varför jag får typ så här lite urape, jag vet inte. Usch. Usch, säger jag bara. Ja, men i alla fall, här har vi ju sett att med tiden så försvinner ju, vad heter det, den här radioaktiviteten. Yes. Men vårt lilla storverk som skulle vara ett litet rymdcenter verkar vara totalt utbuggat. Fan, alltså jag har kollat upp på, jag har googlat, jag har varit på EA supportforum, jag var inne på Maxis och tydligen så är det väl ganska vanligt att just rymdcentret buggar. Och de verkar inte lösa det heller faktiskt, det är en liten besvikelse. Men nog med det, vi börjar gamea här lite och jag kände liksom att jag vet inte vad jag ska, så jag börjar med någon annanstans där jag kanske kan göra ett annat storverk. Det är liksom, det var det jag tänkte hade fokus på. Och ja, jag är ju här, vårkröken står här, men jag döpte om det till skunken. Och här är den tänkta skunken. Stadsdel, jag har inte kollat någonting här, inte alls hur vinden blåser. Det kanske jag ska göra med, jag börjar här. Börja med hur vinden blåser, nu börjar vi från början igen. Vinden blåser åt det hållet. Sväff, åt det hållet blåser den. Du ser, skunken heter jag. Fan, tog jag inte bort den, vindkartan, så. Och varför jag döpte till skunken är för att jag tänkt pumpa den här hålan full med industri. Eftersom jag gjorde inte så mycket industri där borta. Och vanligtvis så brukar jag också bara bygga såna här stora vägar i slutändan. Men jag tänker fundera på att spårvagnen, vi lägger liksom ett rutnät runt, alltså puff, puff ner här och sen en spårvagnsväg där ner runt, så att vi har en stor fyrkant. Sen får den gå ner i mitten och sen får den gå rakt igenom så. Sen är det bara liksom den här mindre här, gatan med hög täthet. Jag kommer inte ihåg medeltäthet tror jag, men hög täthet sen, så att vi inte får den här avenyn utan vi har bara gata. Jag hoppas på att det funkar. Kanske spara lite pengar också. Ja, du ser, den här kostar 30. Jag vill bara kolla hus, hög, hål, låg. Vi kan inte bygga sånt här skit två. Nej, fan. Nej, så att egentligen så är det bara vi gör buff ut dit. Och så har vi blåst ut en sån där 20 000. Mycket fint, mycket fint. Hur kan jag ta borgenslån nu? Ja, borgenslån. Ja, vi tar 50 000. Accepterar, vi behöver pengar. Jag älskar att spendera pengar på väg så här i början. Så. Och ska vi. Jag får inga. Varför får jag inte upp det ut nätverket då? Ja, jag tror att det är rakt så. Så jag. Aha. Pump. Aha. Men det här var ju jätteskumt. Fan, nu vill det demolera. Nej, vi vill det demolera. Så. Det här var ju jätteskumt. Jag försökte ju bygga väg. Vi såg att vi försökte bygga väg. Och då hamnar den där. Men den är sned. Den känns jättesned. Så. Jävla vad rutor det blev.
borgmästaren choppar tagen. Ja, men fan. Nu försvann ju. Jag vill inte... Är det den där? Ja, det är den där. Mm, så. Och sen tar vi stora vägen. Och det är för små simdaler. Det här är ju också... Ja, skitsamma. Det här blir kaos. Jag kommer flåna igen. Så. Nej, det är för små simdaler. Vi får ta lite till borgmästerlån. Jag älskar att bygga ut. Så, acceptera. Så. Sådär. Säkert är det här katastrofalt dåligt gjort, men... Ja. Varför får jag, kan jag inte bygga något här? Ansluter motorväg i anslutet, så ja. Jaha, kolla, de är mycket större här! Det kommer inte funka åt något håll. De är för små! Eller hur? Tanken är ju att de, du ser, undrar om den får plats där, stora. Ja, men skit också, helvete. Nu är det nästan att man vill överge det här. Men det tänker jag inte, definitivt inte göra. Nå, vi gör väl så här, in med bostäder bara, så. Sen får vi retuschera om det här. Fan också att det börjar som vanligt här. Katastrofalt. I am an amateur. Amateur I am. Typ något sånt. Men varför? Precis där tror jag att det ska vara. Nej, vänta. Vi måste kolla på det här. Den går dit. Du ser, de överlappar varandra. Därför kommer de här aldrig kunna utvecklas till det stora. Utan... Om vi kollar... Ja, nej, nu ska vi demolera vägen här. Den behövs inte... Därifrån. Sen tar vi den här vägen. Och sen ska vi se. Kan vi hitta någonstans? De skulle lite högre upp. Jag tror det är där någonstans kanske. Ska kolla om vi kan hitta bygggrejer här. Den är där. Nej, fan, det var lite för mycket såg det ut som. Här är det alldeles katastrofalt. Då ska vi se. Den går upp dit, den gröna. Och den går... Nej, det var lite för mycket. Tiden måste gå så jag får in... Ja, jag tjänar ju 600-700 spänn. Det står faktiskt minus där. Jag gjorde det som en fan. Jag trodde det var plus. Borgenslånen kostar pengar. Ja, just det. Jag har ju typ ingen speed på. Så jag har ju typ noll boende. Jag har 12 personer som bor här. Och nu ska vi till att flytta kameran för mycket. Nej. Lägger ner en lite där. 900 spänn till. Nu ska vi kolla bostäder. Hur ser det här ut då? Där. Det där såg bättre ut. Det där såg mycket bättre ut. Så, nu. Hallå. Jag har inte råd att riva. Vad fan? Ja, så. Perfekt. Där ska vi ha vägen, där ska vi ha vägen. Så, och sen ska vi ha vägen här ut. Hela vägen. Så, superb! Då borde det kunna gå och bara... Ding, ding. Och... ska vi försöka finna lite... Vad heter de? Nej, nej. De här, fan, ja... Commercial zones, alltså sån här så att man får butiker. Jag är järntvättad, för fan. Ding, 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 ding. Så. Jag tar lite här också. Så. Så ja. Vi kan köra på lite. Se om vi kan få in lite cash. Vi ska ju ha industrial. Så vi kör bara industri. Så. Oh. Så ja. Det här är alltså början. Vi har ju sett det här så många gånger förut.
att hur man bygger upp en stad, och det är inte det roligaste, så att jag kommer ju bara visa att jag tänker köra en stor majoritet av industrier här. Det kommer vara perfekt rutnätsaktigt. Mm-hmm. Och ja, bara försöka på snart att tjäna pengar här. Jag vet inte, nu behöver vi behöver el, självklart behöver el, varför har jag inte tänkt på det för innan. Och ska vi kolla om vi har någon kol. Vad har vi kolen där? Oljekarta, nej. Där, kolkarta. Vi hade lite kol här. Malm skiter vi, oljekarta. Ja, vi har lite olja där. Ja, men vi kör. Ta bort den här skiten. Så, vi kör den här. Vi kör. Pum. Nej. Där. Boom! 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 Eftersom den här vägen vet vi att vi ska ha kvar, så kan den stå där. Eftersom vi, och sen kan vi bygga upp så här. Överskott. Och sen ska vi... Power har vi nu. Och då ska vi ha lite water. Och självklart var det bara massa smutsigt skit här. Eller massa bra vatten här borta där jag skulle ha smutsigt skit. Den pumpar överskott. Vi smackar ner en till, även 100 i timmen. Det kanske var lite mycket, men vi slänger in den där. Så. Speedy Gonzales, Speedy Gonzales. Så, ansöker att bygga kolgruva godkänner, skit i. Nu har vi börjat besmudla den här staden. Det ska bli nästan halva storstäder här då. Eller... industri, och sen här borta någonstans ska vi bygga en boendestad igen, som vi gjorde på andra sidan, som är fullt bara cirklar, det är målet, bara cirklar. Och sen ska det vara en turiststad, har jag tänkt, alltså mycket så här sevärdheter. Det är det som jag tänkte ta här framme. Men just här ska vara att det är smågetto, och som vanligt så är det lite segt i början. Nu börjar jag gå med vinst. Allt genererar pengar. Borgenslånen kan jag betala av någon gång in the future. Vi ser här, allt är så smuttigottigt och snutteplutigt och gulligulligt. Ja. Och det enda man behöver göra nu är att bygga mer. Bygga mer industri. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Ja, fan. Nej. Så här kan vi inte ha det. Demolition. Ja, jag har det på. Så, bli av med det här skiten, så har vi rättat det på en gång. Fan, vi kan inte lämna sånt här katastrofalt. Så. Vad fan, vi tar bort alla de här vägen också. Oj, nu byggde jag väg. Tror att den kostar inga pengar. Så vi ska riva det här. Jag får justera det här sen när jag zoomar in. Ta bort de här jävla smutsindustrierna. Så. Ska vi se. Vad är den? Där är den. Där är den. Där är den. Och där är den. In du. Okej. Okay. Bygg du där, så gör vi sådär. Puff. Puff. Tsch, puff. Så ja, det är inte så mycket att göra. Nej, vi ska industri här också, så. Tsch. Ja, det får bli så här. Det här ser bra ut. Ja. Kolla här, har den redan börjat icke-trivas här. Ingen ström. Vad fan, jag byggde ju ström när ni gnällde på ström. Nu ska vi lägga ner väg. Vi ska ha den här vägen här upp. Fåsindaler. Ja, men då bygger vi bara vägen dit än så länge. Så kan vi få ner lite mer bostäder här. Och då mycket av det här kommer ersättas av parker och skitsan också. Eller inte mycket, utan en del av det. Här, varför fick vi inte ner... Det här är ju lite lustigt. Varför får jag inte ner... Ah, ja, skitsamma. Ta bort! Så, vad är det här för något då? Rostripparna! Ja, Rostripparna AB. Här hade vi sura sultmunksfabriken. Det är tur att de är sura och inte söta. Jag tror jag aldrig käkat en sur sultmunk.
industriella skönhetsvården. Ja, det är skönt att det är en industri, skönhetsvården. Ätbar kemi. Skitbra. En till industriell skönhetsvård. Det behövs mycket. Chalas. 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 Chalas maskiner. De behöver ha... De är ingenstans att leverera deras gods. Och Chalas maskinverk är... Klagar på sörjan här. 64 000. Det är lite surt. För grejen är det, ni som inte har sett allting, är att om man har den här avloppsanläggningen, då pumpar det vatten, det rena vattnet som kommer till bajset, och då blir det vatten. Och jag tänkte placera den här någonstans så att det blir vatten, och så kan jag använda mitt vattenkraftverk där. Men eftersom jag inte har så mycket, så då får vi lägga på ett sån här skit där allt bajs kan pumpas till. Du ser, nu kommer alla bli jätteglada här. Woo! Det är som standard. Alltså, varje gång man startar en ny stad så följer det samma förlopp liksom. El, de vill ha vatten, och de vill ha ett avlopp, och det vill ha sjukhus, och det vill ha brandkår, och det vill ha polisstationer, och det vill ha utbildning, och det vill ha bussar, och det vill ha tåg, och du... Ja, det är samma procedur. Same procedures as last year. Same procedures as last year. Det är så här jävla nyårsfyllan, han som går och dricker med madame där. Se om vi kan få iväg den här vägen lite till uppåt. Det verkar som det. Det hade vi råd med. Och kan vi... Den, det borde vara där då, känns det som. Dit. Och... för så småningom. Åh, det var inte mycket pengar kvar jag hade. Och då ska vi se. Där trycker vi den. Så. Nu har vi den. Där över, den där över. Och se på satan. Så. Ding, ding. Sen får tiden bara gå helt enkelt. Eftersom det enda jag behöver är invånare. Alltså det här sköter sig självt till en början. Alla städer sköter sig självt till en början. Att efterfrågan är ju stor på medel. Bygga spelhus. Jag tänker inte satsa på sånt här i den här staden. Det är bara mestadels industri. Så ja. Har jag inte... Varför har jag inte gjort så här för? Jag älskar ljuden när man drar upp dem. Sagt det förut. Så. Har ni någon idé vad jag ska göra, eftersom jag har lite landplätta? Jag själv bara en tanke, försöker göra en så här kulturgrejer. Med det menar jag att jag ska bygga så det här, kulturskiten. Att jag ska bygga alla dessa attraktioner. Här, vad har vi här? Rundetorn. Finns tydligen i Köpenhamn, Danmark. Aldrig sett den där. Här hade vi något annat. London, England. Globe Theater, självklart. Hade vi något mer? Oh shit, det var mycket tillbedning. Vad fan är det här? Willis Tower, Chicago, USA. Det har jag aldrig varit. Här har vi Sydney Opera. Så hade vi Kungahuset. Stadshuset, den har vi byggt. Den var billig, 50 000 bara. Här har vi... Vasily... Jag kan inte de där jävla uttalen. Frihetsgudinnan. 575 000! Jesus Christ. Okej. Okay. Så det är liksom vad jag har tänkt satsa in andra då, helt enkelt. Hazardspelen då har vi där borta. Vi har elektronik, har vi en stad. Handel har vi inte satsat fullt ut. Här skulle jag kunna få en handelshamn. Jag kanske ska satsa på en handelshamn. Jag vet inte. Världsmarknaden, leveranser. Ja. Tjofräs, vi får se hur vi gör den i framtiden. En borrning. Vi har haft olja här. Så det är inte alls nödvändigt. Ja, nu tjänar jag typ nästan 3000 i timmen. Nu kan jag bygga mer vägar. Haha, ska bygga mer vägar. Fan, tillbaka in här. Mer vägar! Så. Ska lägga upp den lite till, sådär. 19 000. Ja, nu blåste jag allting. Jag tycker det är lika bra att bygga fullt så här. Jag skulle ju kunna tagit lite lägre till det, men vi bygger fullt hela vägen upp. Och sen här någonstans viker vi av inåt, och sen går vi neråt, och så kan vi bygga en båthamn här någonstans, och så kanske flygplats här också. Jag vet inte, jag bara spekulerar för fan. Nu börjar det brinna. Nu kommer det bli, och en brandstation kostar 20 000. Nej, vi 100 000 accepterar vi. Så. Vi ska ha en brandstation. Vi lägger den där.
Industrier är det vi behöver minst utav. Så, här ska vi in. Och sen ska vi sätta en liten klocka där. Skylt. Just det, då måste vi sätta en sån där. En brandstation, så ska vi ha en skylt. Skylt, 200 spänn. Gör absolut ingenting. En skylt gör absolut ingenting, men den kostar 200 spänn. Just precis. Den kostar 15 000 till. Så, nu är vi rustade för att klara första nivån här. Och då kan vi ju liksom placera ut vägen här också. Så kan vi dra upp en liten väg. Vinkeln för skarp. Nej, jag tänkte väl. Något var måste varit fel. En rak väg, vinkeln för skarp. Så. Och då känns det som att man skulle kunna göra här en liten police station. Då tar vi ett vanligt polishus. Kan jag bara bygga åt ena håll eller? Jävla skit. Ja, då får vi sätta så där då. Besvikelsen är enorm, men vi får sätta den där. Woo! Ja, nu har jag för lite pengar. Ja, skitsamma. Nu har vi fick några poliser i alla fall. Så, nu har bränderna blivit släckta. De kan säkert riva massa byggnader. Två rasmassor. Kan få stå. Här, de bredspred sig till grannen. Och här hade vi en riven till. Såja, det börjar se bra ut. Börjar arta sig. Sen sätter vi lite sånt där. Smoggigt. Och så gör vi sånt där. Kommer säkert snart vilja börja gå i skolan också. Sen skulle de vilja bussar. Och sen ska de ha både det ena och det andra. Snart börjar de säkert mer vatten. Ofarlig vattenförsörjning. Såja. Ja, ni får ju komma med idéer vad jag ska göra. Jag börjar få slut på idéer faktiskt. Jag kommer göra ett till avsnitt och försöka få igång den här jävla min turiststad där. Vad säger du? Obemannade medkomstjobb. Ja, men då bygger vi någon park jävel. Vad hade vi park? Parkförvaltningen. Natur. Är vi sport? Baseballplan. Den var jävligt stor. Vad kostar den i timmen förresten? 500 timmen. Shit. Ni får ingen baseballplan. Jag är för snål för det. Skateboard. Stor skatepark. Jävla skatepark kan vi inte ha i betonget då säger man då. Tennisbana. Det är, nu börjar likna något. Här lilla hörnet här nere. Ska vi se. Där. Så gör vi. Och sen ska vi in i den. Just för att fortsätta bygga på. Och handla med en volleybollplan. Ta den bredvid. Precis bredvid. Så, nu borde vi få upp lite medelklass. Vad är det här för något då? Oj, den var stor. Den var stor. Ja, vi kör den där precis också. Så har vi säkrat ett litet medelklassområde här i hörnet. Så jag ploppar upp på en gång. Det är så det går till i det här spelet. Man ploppar ner lite och så ploppar det upp massa saker. De byggs om. Ska vi vara glada? Jag tror det. Jag tror vi ska vara glada. Woo! Lite finare byggnader än de här jävla slumgrejerna här. Kan vi riva? Jag tyckte det var någon rivmassa. Jag tyckte det var en rasmassa här uppe. För många dödsfall, givetvis. Nu vill ha en sjukvård. Nu försvann det en massa folk. Bara 2,6. Jag tror jag hade 3,000 någonting ett tag. Oj, oj, oj. 3,5 till 2,6. Det ser typ ut som en... Jag vet inte, kurva av något slag. Yes. Ja. Så jag rundar av här. Det var ju själv ett tag sedan jag spelade här. Jag ligger lite efter. Helt enkelt med gamandet. Men ni får jättegärna komma med idéer. Mina idéer är slut. Ni får jättegärna säga något mål. Ett mål är ju om jag får att egentligen att starta en till. Det här skulle ju vara min cirkelstad då, som sagt. Och kanske startar till så här elektronikgrej som jag hade här. För det såg vi ju tjäna mycket pengar som helst på. Och där kan vi... Har vi ingen väg där in? Jo, där på andra hållet. Och där kan vi då även också bygga... Vad heter det? Skola är det. Så att det blir ungefär en copy. Eftersom vi vet att det funkar jättebra. Sen bygga ett storverk då. Eftersom... Här står det bygg den.
Jag kan inte bygga den eftersom den har ju buggat ur, för att på något sätt, trots att jag har totalt arbetslöshet i det här området, så är det ingen som vill åka dit och jobba. Fixa det, Electronic Arts och Maxis, för fan. Så vi kanske ska... Nej, rymdcentret menar jag. Inte den här. Det här var arkeologi. Och det kanske är något sånt jag ska satsa på sen istället. Vad behöver de? TV-apparater, legering och metall. Och det känns som att jag behöver satsa på med återvinningskittar också. Vad hade vi här? Internationell flygplats. Tar emot turister och gods. Ja, skitsamma. Och här har vi då slutför forskningsprojekt vid Universitetet i Region. Elektricitet, fördelen, solpark. Va? Den känns ju jättetråkig. Då är de här... Den arkeologi eller en internationell flygplats. Arkeologi verkar lite tuffare, för det bor folk där. Fördelar, arbetare, butikskunder, studenter. Precis. Kanske det man ska satsa på. För jag får väl ploppa in tillbaka här. Men just nu så har vi bara det här. Gå framåt. 2-7. Jag kanske ska placera ner mitt stadshus också. Rådhuset. Det höjer medelmarkvärde. Kanske vi... Oj, jävlar, den tog hela skiten. Jag tycker... Den tog mycket utrymme. Yes. Rådhuset. Ja, då ska den vara på industrisidan, gör vi då. Ja, för jag behöver inte bygga några egna... sektioner, är det jag tänker på. Vi avvaktar med det här. Den får hamna här nere någonstans när vi fått in så mycket pengar. Sen ska vi ha borgmästarens herrgård. Har en invånare på 40 000. Det är ju inga problem. Det grejer man ju med förbundna ögon i princip. Ja, det är egentligen bara vänta. Behöver skola och en sjukvård. Vi har brandkår, vi har polis. Sophämtning kommer behövas här snart. Kan vi vara lite förebyggande, vad kostar en liten soptipp? En 9000. Ska vi satsa på det? Vi ska satsa på det. Vi satsar på det. Vi slänger ner en soptipp. Kan jag slänga ner på andra sidan. Så slänger vi ner en soptipp. Nu har vi en soptipp, så har vi det klart också. Soft, jag säger som vanligt här alltså att ni får jättegärna komma med idéer här nu. Uppfinningsrikedom börjar ta slut faktiskt. Tyvärr, det är tråkigt, det är synd, det är sorgligt. Så säger vi som vanligt. På återseende. Kommentera, gilla, you know the drill. Och så kör jag som vanligt bara. Game on!